Hej, jag heter Johan Falk. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte visa hur jag använder Google Spreadsheets för att sköta bedömningsmatriser för mina elever. Och framförallt så tänkte jag visa att jag har byggt några skript som är ganska fiffiga för att hantera såna här bedömningsmatriser i Google Docs. Så det här är mest bara en snabb video och se hur det fungerar så att man kanske blir lite sugen på att testa det här själv. Det finns andra videor som berättar mer i detalj hur det fungerar, hur du kan göra det här själv. Här har jag hittat på en matris, en mall som jag använder för bedömning i en kurs. Det här är bara påhitt alltihopa, men ändå. Min tanke är att här är ett avsnitt eller så, en grupp med färdigheter jag vill kolla, som jag kallar för förkunskaper. Här är en annan grupp med, som handlar om funktioner och sen linjära funktioner och grejer. Och jag vill ha en mall, en sån här matris för varje elev som jag har. Och då har jag just nu. Om vi kollar. Här har jag en lista med alla mina elever. 4 stycken. Var en av de här har en matris. Här har vi Alice. Hon har en matris som ser ut så här. Och jag kan gå in för hand och uppdatera och ändra saker här. På det viset, och jag kan skriva kommentarer, insert note, 2013-03-01, isat färdigheter på lektion till exempel. Jättefint. Sådär. Men jag kan nu också göra på det här viset när jag har en lista, smart lista över mina elever, att jag säger ge mig en ny mall som liknar, som är den jag använder för mina elever. Ser ut så här. Flyttar den sist för att jag gillar att ha det så. Så kallar vi den för diagnos vecka 11 kanske. Vad vet jag. Och sen så kan jag säga alla de här grejerna som vi har kollat nu på diagnosen. De gröna säger här har eleverna haft chans att visa att de kan. Då säger jag alla mina elever. Kryssa för att alla ska uppdateras nu. Går jag hit. Markera det jag vill uppdatera. Och sen säger jag. Lås upp de här rutorna för mina elever. Då kommer det här. I mina elevmatriser. Markeras som rött. Om det inte var grönt innan. För då ändras det inte. Då kan de se här. Och jag kan se att de har haft chans att visa det här. Men inte visat det ännu. Sen kan jag från mitt kalkylblad här också säga att de här två rutorna, den och den, markera. Och inte för alla studenter, utan det här är bara Alice och Daniel. En etta där, en etta där. Jag vill att de här två rutorna ska bli gröna för Alice och Daniel. Jag kan gå in på Matrix Stuff. Så säger jag, sätt färgerna, cellfärgen till det jag har markerat här nu. Klick. Om vi går till Alice här nu så kommer det, smack, bli grönt här för henne. Samma sak händer med Daniel. Men inte för de andra två eleverna. Så kan man jobba med det här verktyget. Jag tycker att det är jättesmidigt. Sparar mig massa tid. Och det gör att det är möjligt för mig att hålla reda på vad elever kan. Mer än liksom en summa med poäng på ett prov. För att jag tycker att det räcker faktiskt inte. Så, om du tycker att det här verkar spännande. Kolla vidare på de här videorna. Alla är inte jättekul. Det finns några tråkiga, liksom lite knepiga saker man måste komma igenom innan man kommer till de kul grejerna. Men det går säkert bra. Vi ses i en annan video. Hej då!